Det var väl i gymnasieåldern som jag började intressera mig för film och teater, ska jag säga. Ganska parallellt. Innan dess har jag sysslat mycket med musik, men kom i kontakt med teater och film genom andra som jag, ja, på gymnasiet. Och något specifikt, jag tror bland annat tror jag Kusturicas Zigenarnas tid tror jag var en film som verkligen drabbade mig. Som fick mig att vilja hålla på med det här. Men jag började faktiskt lite så här ovisst om jag ville jobba med teater eller film. Så jag började med teater och gick en utbildning, en skådespelarutbildning. Även om jag aldrig har velat bli skådis så var det ett sätt att börja. Så jag gick en folkhögskola i Kungälv. Efter det, den var ett år, så ville jag väl prova på film lite. Så då läste jag på Kulturama här i Stockholm. Sen var jag tillbaka på teater igen och läste dramatik på Göteborgs universitet. Som var, ja, det är en fristående kurs eller fristående kurser som är blandning av teori och praktik. Så där fick jag regissera, vi läste teaterhistoria, allt möjligt. Som känns som en väldigt bra grund för mig faktiskt. Jag tror också det var väldigt bra att börja med, som regissör, börja både med skådespelutbildning och med en liksom mer teaterinriktad utbildning. Sen, ja, efter lite småjobb och resor och sånt där så hamnade jag här hos Roy Andersson. Fick en praktik först. På grund av att jag kunde snickra, tror jag. Jag kommer från en sån familj där alla snickrar och jobbar med sånt, eller många av dem. Och hamnade här och började jobba fulltid när Roy började med sin långfilm Sång från andra våningen. Och jobbade med den i 4 år. Började med jobba med casting och snickra scenografi. Jobbade mer och mer på fotosidan när liksom projektet och teamet växte. Så det jobbade jag tillsammans med en fotograf som heter Istvan Borbas. Sen drog det på tiden en del, det här projektet, av olika anledningar. Bland annat, ja, på grund av att finansieringen var lite svår att få ihop. Och på grund av vår noggrannhet, tror jag. Så Istvan var bortlovad på ett annat projekt mot slutet av den filmen. Så då fotade jag ungefär 10 av 50 scener på slutet. Men det är ju egentligen regi jag helst vill hålla på med. Så direkt efter Sången för andra våningen gjorde jag min första kortfilm som heter Anja. Och sen har jag jobbat parallellt med regi, regisserar helst och skriver manus då. Men det är ju inget riktigt man försörjer sig på att göra kortfilm. Så jag jobbar fortfarande ganska mycket hos Roy Andersson som fotograf på reklamfilmer. Jag undervisar lite grann ibland. Jobbar, coachar unga filmare på, vad heter det, Filmbasen, Film Stockholm, som har ett sånt stöd där man liksom hjälper folk som ska göra sin första kortfilm och tipsar dem och läser manus och pratar om skådespelare, inspelningsteknik och, ja, allt sånt.